Ja, det är väldigt, väldigt blandade känslor förstås. Är man otroligt ledsen att man har förlorat Rickard, men det var en väldigt värdig kväll. Det var en väldigt, väldigt Rickards. De som stod på scenen var vänner. Och de som satt i salongen var vänner. Publik som älskade honom. Så att det var en hyllning. Och på det sättet så känns det ju väldigt skönt att vi gjorde den här kvällen för Rickard. Ja, alltså jag tillhör det lilla gänget som har vakat och med Rickard på sjukhuset. Och vi har nog varit i en ganska brutal chock de sista veckorna när vi, det hopp vi hade visat sig vara förgäves och Rickard gick bort. Och ja, det var faktiskt en brutal chock för oss. Och att få göra en hyllningsföreställning tror jag var nästan terapeutisk. Att få samla oss och minnas Rickard som den oerhört glada, kämpande, fantastiska skådespelare, artist och vän som han var. Vad tror du Rickard hade tyckt om kvällens konsert? Ja, han hade tyckt om det. Rickard var ju väldigt känslosam åt olika håll. Högt och lågt, och det var väldigt högt och lågt. Det var väldigt känslosamt i många lägen, och sen så var det också väldigt roligt. Rickard hade en enorm humor. Det tycker jag fanns med. Och sen fick han också vara jävligt snygg på många bilder, och det gillade han också.